Men Gustav. Alltså jag vet att du inte vågar visa att vi är ihop. Men alltså, att du snackar med mig på det här sättet. Så varför vill du ens vara med mig? Och jag fattar ju Liam och Adam pratar med mig. Men du... Och du vågar inte ens titta på mig när andra kan se. Ja, men... Det var ju okej med att vi skulle hålla det lite hemligt. För att vara med dig. Men det är inte värt det. Menar du? Du skäms över mig. Nej, det gör jag inte. Och ändå så blir du svartsjuk när jag hänger mellan dem. Måste du sabba det också? Ja, men det är inte så det är. Vad är det då? Jag bara... orkar inte med att alla ska ha åsikter hela tiden. Om du bryr så mycket med dina kompisar tycker så kan det vara med dem istället. Skit i mig. Men...